Av alla saker som vi kan göra med en sträng så är en utav de här sakerna att hitta olika tecken. Vi testar det där. Det gör oss en, ett nytt projekt som vi kallar för index off. Så gör vi en fil i det här projektet som vi kan testa indexof med också. Sådär! Vi tar väl och smäller till och gör en sträng som vi kallar för S1. Och fyller den med denna... Text kan man leka med en stund. Och det står i den där. Så om ni vill kolla efter någon förekomst i den här så vi tar väl och skriver ut med Console.Write och så tar vi och frågar strängen S1 om index off. Och index off vill veta vad vi letar efter. Den utgår ifrån strängen S1 och det jag vill göra är att jag vill leta efter till exempel bokstaven TE. Här ser jag till exempel att här finns förekomsten TE. Förlåt. Här finns te i den här så det borde funka. Eh, Index off svarar tillbaka med vilken position som den hittade det där på. Jättebra! Vi tar och gör en ny grej. Vi letar efter det där. Jag tror inte det finns i den här strängen. När den inte hittar det man söker efter så svarar index tillbaka med minus ett. Det betyder nej det där hittar jag inte. Vi kan väl söka efter något annat. Låt oss säga att vi söker efter de. De hittar den direkt, det vill säga på position 0 i min sträng. Vi tar och söker på till exempel k. så hittar vi på den elfte positionen bokstaven K. Vi går upp och kollar här. Där har vi ett K. Men grejen är att jag ser ju ett K även där. Det finns ju två K i den här meningen. Men vi får bara rapport om 11 och sen slutar vi. Det finns en variant av konsol -right som vi ska använda nu. Vi kan säga index off och vi letar efter en viss bokstav. Men vi börjar på en annan position. Om vi börjar leta på position 4 exempelvis så kommer den att utgå ifrån strängen och börja att leta här. Så där kommer vi att söka fram. Vi hittade ju en träff på position 11. Så vi tar väl och börjar på position 12 istället. så. Här får vi fram att vi hittade ett k på position 11 i den här strängen. Det borde vara det där tecknet. Och tio tecken längre fram hittar vi faktiskt en förekomst till av ett k. Så på det där sättet så kan vi då använda indexsoff för att hitta en förekomst av ett tecken eller om vi önskar flera förekomster av ett tecken. Så det där är en av flera saker vi kan använda index för att eh, få lite hjälp med. Som vi ser så finns det nio olika varianter av index off. Vi kan leta efter ett character, en sträng. Vi kan leta efter en character med ett visst startvärde. Sträng med visst startvärde och så vidare och så vidare och så vidare. Så här finns ju faktiskt ganska många varianter som vi kan använda oss av. Det finns till och med en som berättar hur många förekomster av en viss sträng som vi fick och så vidare. Så det finns många olika saker man kan använda den här index operatorn till att leta efter delar i en sträng.